Hallå, hallå! Innan ni klickar bort när ni ser det här så vill jag bara säga att jag älskar det här spelet. Snälla, titta på det här. Jag och frugan har kört väldigt mycket Stardew Valley. Det var länge sedan. Jag tänkte att jag skulle starta upp spelet igen nu. Men min twist till den här videon blir att jag ska vara så introvert som jag kan. Och jag ska bara odla en massa skit och sova hela tiden. Och se hur snabbt jag kan tjäna pengar. För det har jag aldrig provat förut. Ni som inte känner till Stardew Valley så ärver man en gård. Det är väldigt fin pixelgrafik. Går man till höger här borta så kommer man ut till en stor stad. Och där bor det folk, man kan snacka med dem, byta saker. Det händer saker, det är massa events hela tiden. Det blir årstiderna ändras, det blir festivaler. Man kan dansa, tydligen man kan gifta sig. Men hur skulle det vara? Hur skulle det vara? Om man bara var så introvert som man kunde och bara odlade massa skit. Så det jag ska göra nu tror jag är att jag ska faktiskt gå in till stan. Och det jag ska göra är att gå in i affären. Här står en snubbe som säljer saker och det jag ska köpa är potatisseeds för alla mina pengar. Det här är så spännande nu. Nu ska vi tillbaka igen. Vi har inte snackat med någon än. Jag är introvert. Springer här med min boyband-frisyr. Men vi har ju också parsnip seeds här som vi kan tjäna pengar på. 4 dagar tar de. Potatisen tar 6 dagar. Så, nu ska vi börja odla. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Här sätter vi potatisen. Och det här ska ju vattnas också då. Sen ska vi ha 15 fält för parsnips. Sådär. Och det man gör nu i spelet egentligen, det är att gå ut i stan och snacka med folk. Men jag skiter i det där, så jag går och lägger mig. Godnatt. Nästa morgon. Och då ser vi då här att ja, jag kan vattna här igen. Dag 2. Sådär. Godnatt. Dag 3. Yes, perfekt. Det regnar. Då kan vi gå och lägga oss direkt. Godnatt. Så där, dag 4. Det är ju sista dagen för parsnips här. Vilket gör att jag kan sälja det sen och köpa mer potatisar. Och det här spelet är ju så djupt egentligen. Man kan gå hur djupt in i det som helst. Det finns ju en story som man kan följa och så vidare. Men det ska vi inte nästlå oss in i idag. Dag 5. Nu borde de vara klara de här. Titta, nice. Då plockar vi upp dem. Du ska göra det. Vi ska lägga dem här i kista. Sådär, nu säljer vi dem. Och så vattnar vi dem här. Så, och så går vi och lägger oss igen. Så här är jag aldrig spelat Stardew, men det ska bli intressant att se hur mycket jag tjänar på det här. Godnatt. Farming, 525. Åh, du kan köpa 10 nya potatisar. Okej, dag 6. Vattna potatis. Och nej, butiken öppnar vid 9. All right, vad är det som händer idag? Ingenting. Louis vill... Nej, jag ska inte vara... Jag ska vara introvert! Sluta, Davan! Sluta gå tillbaka till gamla Stardew-rutiner! Rotar i papperskorgen istället så jag hittar något. Kanske kan hitta något att sälja. En pinecone. Ibland ligger det mackor och mat och sånt. Där kan man ha det och äta upp när energin blir låg. Nej, jag går ju handen, men jag skiter i det där. Åh, stopp, Jack! Skiter du vad du tycker om mig, gubbe? Åh, en liten blomma. Den kan vi ta. Och det går också att sälja. Nej, ingenting bra i någon av soptunnorna. Men nu öppnar ju butiken. Nice! Hallå, Pierre! Har du något potatisar att sälja, eller? Köpa allihopa du. Det är ju på potatisar man blir rik har jag lärt mig. I alla fall i början. Jag har aldrig spelat det på det här sättet. Att de bara skiter i allt. Man speedrunner potatis. Så där. Måste vi vattna här också. Så, men nu kan vi skita där och gå och lägga oss. Godnatt. God morgon. Dag 7. Nu har det gått en vecka här. Potatisar. Yes. Yes. Okej, det vi ska göra nu är att slänga ner allt jag har egentligen här. Så. Och vattna det här och sen gå och lägga oss igen. Ja. För då kommer vi få pengar nu och så kommer vi köpa ännu mer potatisar. Så, vattnat. Då går jag och lägger mig. Jag har inte varit vaken mer än typ klockan 10 om dagen. Det är ingen som vet att jag bor här ens. Kolla, 900 spänn. Plus då 100 spänn för other. Foraging. Alltså, 1000 spänn. Nu kan jag köpa asmycket potatis. Jag kan köpa typ 20 stycken. Vi borde bara hugga upp lite här då. Och så förvattnar vi tills affären öppnar. Det heter så, förvattnar. Har ni lärt det där? En gammal bondeterm. Sen fick jag 100 spänn i ett uppdrag den visst också. Bra, men då har vi ju faktiskt 1181. Åh, sån här. Det ska vi genast ta och lägga i kistan. Så där. Har vi soptunnorna nu då? Kan vi få någonting gott? Nej. Jobbe, nej, han såg mig inte. Namn? Nej. Namn? Nej. Nu jäklar, hör du Pierre? Ge mig alla potatisar du har. 23 stycken. Fy fan, det är ju skitbra. Vi kommer bli så rika. Och om 6 dagar kommer vi ha så jäkla mycket pengar. Vi kommer vara rikast i Stardew Valley. Kan man kalla det här för en potatis-speedrun? Planta, planta, planta. Så där, då lägger vi oss. Och klockan är precis 10. Gud, det här är ju rekord. Så här länge jag har aldrig varit uppe om dagen. Tjäna 100 spänn på blommorna. Kan ju i och för sig gå och köpa 2 potatisar till då. Men det är dag 9. Och det är dags att vattna. I den här takten så kommer vi kunna spela in ett helt år. Öppna dörren, jag måste in och köpa potatis, gubbe. Åh, oh, fick jag det här? Maple seed. Nej, det är ju ingenting. Hallå? Det är ingen som vill komma nära mig när jag går och rotar alla soptunnor. Hör du, Shane, flytta på det.
Öppna dag klockan 9. Ska slå in dörren. Är jag haff? Nej, puff. Hallå Pierre. Ge mig alla dina potatisar. Hej då. Så det är bara att vänta när jag har planterat dem här. Och bara vänta ut. Sova kallas det för. Utväntningen. Potäter. Det är fan värt att köpa 2 potatisar. Sen gå och lägga sig. Klockan är inte ens 10. Godnatt. Okej, den här dagen tjänar vi bara 30 spänn. Men nu skulle det finnas potatisar på gården tror jag. Så vi ser. Nej men nu vill jag. Nu kommer den där. Jag vill inte ha någon hund. Men fick jag i alla fall. Nej, det är ingen potatis än. Okej, så vi vattnar bara så går vi och lägger oss. Jag kan vänta till klockan 9 och köpa en till potatis. Dock så tror jag att det är precis det onsdag idag. Då är affären stängd, vad jag för mig. Så då har jag ändå ingen val än att typ bara gå och lägga mig. Så där, då var det klart. Då lägger vi oss. Här ligger hunden. Jag kan ligga där på golvet och tänka på dina synder. Hallå, nu tar vi och vattnar igen. Om jag inte fått någon potatis. Nej, det har jag inte. Jag har inte ens låst upp gruvan så jag kan uppgradera min vattenkanna. Om det skulle hjälpa otroligt mycket. Om jag bara blir asrik. Så kan jag ju köpa mig en kopparvattenkanna. För den kan man ladda upp så att man kan vattna typ 2 stycken samtidigt. Jag undrar om man kan få många grejer av att bara odla potatis. Så, går vi och lägger oss igen då. Guten Nacht. Schlaft gut. Och så är det dag 12. The bookseller is in town today. Oj, är det den nya uppdateringen? Jag har inte kört det sen nya updaten. Men nu har vi potatis! Så, och de ska vi då lägga här i. Så, och så vattnar vi och går och lägger oss. Det gäller att utnyttja varje dag till max. Men inte i den här speedrunnen. Så, jag har varit vaken i en timme. Vattna potatisar, gå och lägg mig. Så där, vi tjänade in 800 spänn på den där då. Så nu kan vi köpa mer potatisar. Pierre! Värm upp dina potatisar så kommer jag. Nej! Jag sätter upp festivalen med 1000. Då kan jag ändå inte gå och handla för då är ju allting stängt idag. Jag vill inte vara med på någon jävla äggfestival. Mellan 9 och 2. Jag undrar ifall affären har öppet efter det då. Det vore ju awesome om affären har öppet efter festivalen. Stå här och vänta ett tag då. Och där! Bara det är klockan 9. Och då är det äggfestival. Och då tänker jag mig att vi kan bara skita den här va. Hej då äggfestivalen. Japp, jag vill lämna den. Så då klockan. Nej, klockan är 10 på kvällen. Åh! Ja, jag trodde den skulle vara klar vid 2 som det stod då. Attans. Det är det längst jag varit uppe någonsin där ju. Nu kan jag väl gå och köpa potatisar. Åh, kolla! Inte nog att vi kan köpa potatisar, vi kan köpa 1000 miljarder potatisar. Och jag kommer egentligen inte ligga på plus förrän i slutet av säsongen. Det är då jag kan sluta odla potatis tror jag. Pierre, öppna dörren, jag vill köpa dina potatisar. Hallå, ge mig alla dem. Tackar, tackar, hej då. Nu ska du få se Pierre. Pierre, du sa att jag aldrig skulle bli någonting. Titta på mig nu. Titta på mig. Min mor och far sa. Det kommer aldrig bli någonting av dig. Titta på mig nu. Potatiskungen. Nu ska vi ju sova igen. Och då kommer vi tjäna pengar nu. Då kommer vi tjäna ett. Åh oh, jävlar. Satan. Okej. Det är fortfarande bara dag 15. Det här blir ju asbra. Här är 2 till. Okej, hur mycket kan vi köpa nu då? Allt är vattnat. Nu går vi och köper potatis. Åh, maskar. Oh, nice clay. Precis vad jag vill ha. Nej. Jag tänker inte prata med dig, du din gamla borgmästare. Hände det på dag 15 verkligen? För att det hände tidigare. Åh, oh, nej. Jag trodde jag skulle få något coolt. Säger Penny. Varför gräver du det för? Är det väl för att jag vill ha ett äckligt papper? Jag älskar äckliga papper. Och mammor också för den delen. Jag diskriminerar inte någon. De enda interaktionerna jag har med folk, det är ju faktiskt när jag drar upp soptunnor. Pierre, hallå! Ge mig alla potatisar du har! Ge mig dem! Nej, vad köpte jag nu? Cauliflower? Nej! Jag vill inte ha någon jävla cauliflower. Hur lång tid tar du upp dem då? 12 dagar! Ja, men jag hinner ju det i och för sig. Det är ju dubbelt så lång tid som potatisar. Jag tror inte man tjänar lika mycket på det heller. Det är 30 dagar på varje årstid för övrigt. Men nu blir det grind mode här ett tag.
Åh, en liten skörd. Nice. Och det har bara kommit 3 kråkor hittills att äta upp potatisarna. Så det här kan bli bra. Vi måste ju använda alla dagar vi kan nu för att odla de här potatisarna. Vi är på dag 20. Jag hinner inte med 2 skörder till. Men om jag köper potatisar idag så hinner jag med en större till. Så jag har inga pengar att köpa för. De får jag ju imorgon bitti. Då har jag ingen val. Då måste jag gå och lägga mig efter jag har vattnat de här. Så där, och så blir det dag 21. Utan att ha pratat med en enda person också. 1 och 5 fick vi. Nice. Det är riktigt nice faktiskt. Hoppas att det inte kommer någon kråkar och käkat upp. Nej. Åh, mer potatisar. Ska vi göra så här då, att vi drar upp alla de här. Det här är ju storskörden. Vi drar upp alla de här, säljer dem, sover, köper alla potatisar hos Pierre, lever lycklig alla våra dagar. Profit. Så. Nej. Vänta, jag sålde dem inte. Oh my god, jag är så dum huvud. Det förlorar jag en dag. Det här är inte bra. Min potatis-speedrun håller på att gå åt helvete. Men jag har allt. Jag har tid. Jag kommer ha tid. Lägg in alla potatisar där. Åh, oh, mer. Nice. Okej, okay, då var det värt kanske. Nej, det var inte. Det var inte värt det. Men det kommer gå bra. Allt kommer lösa sig, Davan. Ta det lugnt nu bara. Potatis in där. Det är tisdag imorgon. Affären är öppen fortfarande. Då lägger oss direkt här. Och nu då? Vilken monsterförsäljning det här blir. 5 och 6. Totala pengen jag har nu är 7300. Vilket gör att vi direkt kan gå till affären och köpa en massa jävla potuttisar. Och jag tror nästan jag måste hugga till mer plats här. Helt jäkla sinnessjukt. Okej, Pierre. Värma upp dina potatisar. Här kommer jag. Hold on to your potatoes. Hoppas du har några potatisar kvar, för nu jävla ska jag köpa hela ditt jävla lager, ditt jävla... Nu svär jag som att jag... Fan, nu, titta! Hittar inga ord! Så mycket potatisar jag kan köpa. Inte slut än! Det slutade på 146 potatisar. Let's go! Jag tror dessutom här att... Damn, jag har 1 krona kvar. Jag kommer inte ha energi nog att plantera allt det här, va? Jag ska bara ta en liten kik här i världen ifall vi hittar några blommor som vi kan äta sen bara. Annars kan man ju köpa mat på baren. Men man kan också hitta sånt där. Där, nam, en lök. Den käkar vi. Nam. Så, fick vi lite mer energi. Jag tror att på vägen hem hitåt från Robins hus så ska det finnas precis. Här ligger en lök till. Och här och... Åh! Titta! Nej! Åh nej, jag måste använda energi för att komma igenom här också. Åh nej. Ja, det var inte så farligt. Okej, nu är ut igen. Jäkla, kolla här. 146 potatisar ska vi plantera nu. Och vattna kommer på också. Det är ju 10 på den här raden, så jag behöver komma 10 ner också. Plus 46. Oh my god. Det är bara att börja rensa upp lite här. Det här kommer bli sjukt jäkla bra. Jag tror jag kommer hinna klart med alla de här. Om inte annat så kanske den odlas på sommaren också i och för sig. Vad står det på dem? In the spring. Okej. Så det är bara på våren. Ja, jag hoppas att jag hinner nu. Jag tror dessutom om jag prioriterar att vattna, då kommer jag i alla fall växa upp lite. Om jag nu skulle slockna, men jag... Men oh, jag har en idé. Annars vi kan tjäna lite enkla pengar och köpa mat. Vi ska ta oss ner här. Här går vi ner. Vi går förbi den här ladan. Och ner ännu mer. Över till den här lilla ön. Och här nere, här ligger en yxa. Den ska vi plocka upp. För den yxan tillhör nämligen en person i världen. Och nu går jag utöver mina egna regler här. Jag måste vara modig. Jag kan inte vara introvert hela tiden. Vi måste gå till Robin och lämna hennes yxa. Och nu är klockan 4. Ja, kan vara så att folk är på krogen redan nu. Är Robin där eller ska jag... Nej, jag går upp till hennes hus först. Det är det som är lite coolt med det här spelet också. De har ju sina rutiner. De går ju runt här i världen och gör saker. Men om vi bara nu tjänar in de här enkla pengarna så kan jag köpa någon mat på baren. Och sen har jag energi nog att vattna och odla de sista 40 potatisarna innan jag går och lägger mig. Är du här då? Nej, du är inte här! Åh, ditt svin! Du kanske inte bor... Det är inte här Robin bor, eller? Jo, där är det väl. Hon brukar stå här. Okej, jag kikar in i stan. Där är Robin! Nice! Okej! Då fick hon yxan och jag fick pengar här. Där, 250 spänn. Bra! Då går vi och köper något gott på baren. Och så får vi mer energi. Åh, vilken lösning jag hade! Jag kommer fortfarande ha tid att odla allting, tror jag. Hallå där! Kan jag få köpa någonting av det? Vad fan har vi? 240 spänn. Spaghetti. Det är väldigt mycket energi, ja. Det är klart. Ja. Eller bröd. 50. Den är bättre. Titta här. För 2 stycken bröd kostar lika mycket, men jag får mer energi. Vi köper bröd. De här mackorna är ju förbannat jävla goda. Vi tar och äter en sån. Och nu... Nej, jag fick inte så mycket energi. Nej! Jag fick jättelite energi. Jag trodde jag skulle fylla upp hela skiten. Okej, även ifall det blir Tuesday 24. Nej. Enligt mina kalkyleringar så måste jag odla nu. Tror jag. Jag använder det sista för att vattna i alla fall. Det börjar bli riktigt mörkt nu, men jag tror att man kan vara vaken till i alla fall 11-12 någonstans. Sen tuppar man av.
Och jag har energi nog att plantera lite mer på tuttisar, vad bra. Oj, feeling exhausted. Okej, jag måste nog ta och lägga mig. Fan, det här skulle jag planerat bättre. Om jag kör en sån här run igen, då vet jag ju att då måste jag ha mat med mig. För att det tar så jäkla mycket energi att plantera potatis, jäklar. Dag 24. Jo, men nu, precis. Om jag odlar dem här nu, då borde de vara klara till dag 30. Eventuellt är det 31 dagar. Jag vet inte. Ja, vi provar bara. Vi kör. Let's go. Okej, jag har gjort lite mer än hälften, men energin börjar sina verkligen. Hoppas jag orkar vattna hela fältet. Vad kan jag göra annars då? Då måste jag gå ut och hämta blommor och äta. Åh nej, jag är så trött nu. Vad finns det här i då? Finns det någonting att äta i den här? Det finns summer squash seeds. Nej, nu tuppar jag av här tror jag. Men om jag vattnar tills jag tuppar av då? Jag ska vattna in i det sista. Det går så segt nu. Kan jag ta allihopa? Nej, åh, vatten. Åh du, det tar så lång tid att gå ner hit. Vatten. Åh, det tog också styrka på mig. Jag har lite mer. Kan jag vattna de här sista tre bara? Nej, det tuppar jag av. Åh, oh my god, okej. Fan också. Och kråkorna kom här också. Okej, då vet jag det. Man har liksom inte ork att vattna. Så här många, 146, eller hur många var det? 140 plus potatisar. Men jag ska hinna. Det enda jag behöver göra nu är att vattna sitt helvete. Och det är det också, jag tror inte man vaknar med full energi. Jag glömde kolla på det, men om man tuppar av, då är man inte utvilad så när man vaknar. Okej, nu innan jag blir tillräckligt trött så måste jag fan gå ut och hämta någonting att äta. Där! Åh, här är mums. Nom. Får ju liksom lika mycket energi där som att köpa bröd. Men ibland hittar man också bröd i papperskorgarna. Don't mind if I do. Nam. Nej. Nam. Nej. Här har vi en liten blomma, den ska vi äta upp. Nam. Nej. Blomma. Nam. Nej. Nam. Nej. Finns det någonting att äta här inne? Det är ändå liksom en livsmedelsaffär. Nej. Det var en massa sapplings och skit. Har doktorn någonting här då? Energy drink. 1000 spänn! Glömde. 1000 spänn för jävla energidryck. Man kan kolla stranden kanske. Man får ju ett fiskespö när man kommer hit. Men det finns också såna här grejer. Och de här kan vi inte äta va? Nej. Man kan sälja dem. Man kan fiska men då förlorar jag energi. Man får fisk som jag kan äta upp kanske. Ja men visst är det så. Ska jag prova? Vi tar i alla fall en fisk för att se ifall det är värt för energins skull. Det här fiske-minigamet är väl lite småmysigt. Där fick vi någonting. En liten sardin. Den kan jag äta, ja. Hur mycket energi får jag då? Ica plus. Ja, jag gick fan. Ja, men det här, vi kör. Vi fiskar lite och sen går vi och vattnar sönder skiten. Och sen kan vi sova innan vi dör också. Åh, vi fick en herring. En liten herre. Som ger hur mycket energi då? Nej. Alltså det går lite plus. Men frågan är hur många försök det tar innan jag får upp i alla fall till mitten. För jag får ju massa driftwood och skit också. Man fiskar ju upp så här cd-skivor och grejer. Så där, seaweed, kan jag äta det? Ja. Och det ger, ja, lite grann. Ooh, herring. Hur mycket har jag nu då? 71 till 89. Ja, en till då. Det här är nog en liten fisk tror jag. Det var för lätt. 4-inch sardin. Nej, det går inte mycket. 99 har jag nu. Jag går plus i alla fall. Långsamt framåt. Åh, det här kommer bli svårt. Åh, det är så mycket kvar att vattna. Okej, nu är jag riktigt slö. Fan, det är inte värt det. Åh, jag måste gå upp och lägga mig. Okej, det är inte värt det. Åh nej, jag kommer ligga så efter med alla potatisar. Min dröm. Min potatisdröm. Åh, men nu har jag i alla fall full energi. Nej, det har jag inte alls det. Halv energi! Say what? Jag får göra det bästa av skiten. Jag får vattna tills jag blir trött och går och lägga mig. Fast jag behöver bara vattna de här i och för sig som är stora nu. Okej, okay, nu tror jag måste gå och lägga mig. Eller ska jag ta... Jag tar några till. Jag vet inte om man fick halva staminan för att jag hann bli riktigt jävla så här. Supertrött, exhausted. Fan, klockan är inte ens 9 och helt jävla slut. Så, nu ska vi se. Är det någon potatis? Nej. Vattnar och går och lägger oss. Hade man varit 2 på det här så hade det ju gått hur enkelt som helst. Åh, det blir inte 140 potatisar i skörden kan jag säga. Dag 28. Där fick jag en cauliflower, den kan vi sälja. En silverstjärn till och med. Så då har de tjockaste plantorna blivit vattnade. Jag tror inte att alla kommer att hinna bli klara nu tills... Åh, månaden är slut, men...
fan, det kanske går. Nu har jag 200 spänn i alla fall. Då ska jag köpa någon mat kanske? Åh nej! Hörrni, fan. Jag blev ledsen på riktigt nu. Tänk, jag skulle ju blivit jätterik. Vilket antiklimax! Vilket jävla skitspel! Vilken skitrunda! Här har jag suttit och spelat in 1 timme och 24 minuter. Vad fick jag för det här? 327 spänn. För det här är bara att rensa upp. Allt är ruttet. Fan vad surt! Tack för att ni har tittat på den här videon. Jag trodde det skulle gå bra att odla potatisar, men vi får kanske prova en annan gång. Ledsen i ögat blir jag nu. Nej, nu går jag... Nu ska jag... Trösta, äta någonting. Blir man glad? Jag vet inte. Vad ska jag äta? Ost, kanske. Fem. Jag gör som Edvard Blom och smälter ner ost och sitter och käkar. Kanske jag blir glad. Har ni tyckt det var kul i alla fall? Ta gärna en liten tumme upp och prenumerera. Klick på prenumerationsknappen. Nu får inte jag göra det. Så hörs vi en annan gång. Hej då!